Tjenare! Nu är det fredag. Jag slutade lite tidigare på jobbet. Stack raka vägen ut i skogen. Hade ryggsäcken färdigpackad. Tänkte jag skulle göra en liten övernattning i min hammock. Och det är ju fredag. Då får jag äta tacogryta. Kanske blir lite popcorn. Och bitti blir det havregrynsgröt. Låter detta intressant, så häng med! Ja, här ligger ju ett jättefint vindskydd om man vill stanna där och sova. Men det är lite för tidigt. Vi har ju inte gått någonting på leden här. Det är ingen jätteled, ingen jättepromenad idag. Ett litet miniäventyr. Men vad skönt att bara få komma ut. Bara vara i skogen, det är underbart. Ja, vad skönt. Man är det här vid vattnet. Här är en av grillplatserna här som finns runt sjön. Men det var inte här jag tänkte vi skulle vara idag. Jag bara kollar läget. Jag tänkte jag ska dricka lite vatten och bara chilla. Vi ska vara på andra sidan den udden som går ut där. Där är min... Ja, där är en liten ö som... Eller halvö man kan vara på. Den är också bra. Vi får gå dit så får vi se. Då har vi vattnet då. Då har vi här. Ah, vad gött. Ja, ah, härligt, härligt. Såna här dagar när det är så här stilla på sjön och så, då saknar man kanoten. Och ser man, får jag köpa en ny kanot snart. Det var väldigt roligt att ha en kanot. Nu får vattenpausen vara slut.
Ja, det var vid Stor i damm. Tänkte nu när det har varit så mycket regnande och så dåligt väder så länge här. Ja, det har ju regnat i många, ja i 2 månader i stort sett. Tänkte nu måste det vara bra tryck här i vattnet här då, på andra sidan. Men nej, det var tört där nere. Det blev jag förvånad över faktiskt. Men det är väl det, det används ju inte som ett kraftverk längre, tror jag inte. Ja, jag får gå vidare. Ska vi ner i sänkan där och upp igen? Vi ska upp dit bort. Ska man ner där och upp där? Upp. Så där, då har jag slått upp mitt lilla läger. Idag blir det då tarpen. Då ska jag laga lite mat nu. När vi var i Grövelsjön så fick jag en fråga hur vi hade våran mat och det med oss packat och hur vi tillagade den. Så det tänkte jag skulle visa idag. Jag visade det där då i filmen också. Vi kör såna här matpåsar. Alltså lite större sipppåsar. Och där har vi då dagens. Där har vi våra nötter. Nu har jag tagit ur dagens korvar. Jag har alltid 6 korvar varje dag. Alltså 3 hela korvar delat dem i mitten. En halv påse jordnötter för varje dag. Där brukar vi ha 2 maträtter. Idag har jag med mig en stroganoff. Den kan jag äta imorgon. Och sen har jag med mig... Aha! En bolognese. Jag trodde jag hade taco med mig. Förlåt förut. Det blir ingen taco idag. Det blir en stroganoff-fredag. Och sen så brukar vi ha med oss en frukost i varje sån också då, va. Och här då har jag frukosten till Simon Bitti. Det blir havregrynsgröt. Och sen har vi lite extra bonus då, för det är fredag idag. Man kan lyxa till det. Då har man med sig lite majs. Som vi kan göra popcorn. Och vi har med lite olja och lite salt. Men det har jag sällan med mig ute på en längre vandring. Men så här när man är i skogsnära miljö så här. Då går det ju bra liksom
när det inte gör någonting om det väger lite grann. Men då ska vi laga stroganoff för nu. Och sen då så har jag en sån här påse för varje dag liksom. Lägger vi bort den, så ska vi hämta lite vatten och sånt, så har vi vatten. Då har vi tändstålet. Så. Då låter vi vattnet koka upp. Kan man ju passa på att förbereda för en god kopp kaffe också. Kaffet har jag så här då. I en sippåse. Där har jag filtrerna. Nu behöver man egentligen inte ha filter till den här. Men det är så gött, för då slipper man så mycket disk. Lägger den där så länge. Och sen har jag kaffet då. I ytterligare en påse. Ifall den yttre påsen skulle läcka lite, då har jag ändå en liten backup då. För att det är ju roligt om allt kaffet blir blött. Då brukar jag ta ungefär 2-2,5 skopor ungefär. Så har jag kaffet till imorgon där också sen. Det räcker gott och väl. Och sen enkel sån knut som är lätt att dra upp. Sen har jag ju min sked och sådana grejer här i den här påsen med då. Och sen har jag alltid med mig lite sådana här våtservetter, ett litet paket. Det är alltid bra att kunna sköta hygienen lite. Om man är lite för smutsig och så, om man inte blir riktigt ren när man tvättar sig i vattnet och sådär. Sen har jag ju givetvis schampo och tvål och sånt med mig också. Men det brukar vara bra med en tvättservett lite då och då. Man kan ta lite under armarna så här om man inte känner för att bada och... Så blir man lite fräschare helt plötsligt. Plötsligt blir man fräschare. Jag kan passa på att berätta en grej till. När vi var där uppe i Grövelsjön där. Alltså vi kör ju mycket Biltema gas. Eller jag gör ju det, för att jag tycker den är billig. Den är bra. Här nere på låglandet funkar den jättebra. Men så fort man kommer upp på 1000 meter så är den ingen bra alltså. Det blir ingen fart i grejerna liksom. Här är det bra fart idag liksom. Jag märkte det här, för när vi gick ner från en höjd ner vid en å nere i höjd med Grövelsjön så att säga. På andra sidan mot fjärrstationen där. Då satt vi och fikade där nere. Och då var det bra drag i grejerna. Det gick jättefort att koka upp vattnet. Men sen när vi kom upp på höjden igen så gick det inte alls bra att koka vattnet. Så det är skillnad alltså. Så jag rekommenderar den här primusgas eller något liknande liksom. Den är så mycket bättre. Det blir så mycket bättre. Det går fortare, du sparar gas, så det blir ju billigare i längden. För den här brinner mycket längre. Ja. Och nu ska vi göra stroganoff. Och hur jag gjorde det receptet där, det har jag ju i en annan film, så det kan ni kolla på här om ni är intresserade. För mig den var väldigt god. Det var väldigt länge sedan. Det var länge sedan jag åt den. Ja, det ska bli gott att sova i hammocken. Det var länge sedan. Jag har nog inte sovit i den sedan. Ja, det är nog lite över ett år sedan säkert. Den är god att ha med sig så här när man vandrar i låglandet. Men det är sällan jag sover över när jag är här ute så. Det är ju så korta runder och så. Så att. Men idag kände jag att jag vill verkligen ut på ett litet mini-äventyr. Nu kokar vattnet. Då ska vi ta bort den. Stänger vi av den. Och ställer vi den åt sidan. Så får vi mer plats. Och då öppnar man ju bara påsen. Häller på vatten så att det täcker maten. Ja, det kanske blev en smula för mycket vatten där. Och sen låter jag den stå i 10 minuter. Sen går det att äta.
Och då lägger jag den i den här. Så. Jag lägger på locket där med att spara värmen lite till det. Sen tar man kaffekoppen. Det gjorde jag på fjället. Det hällde jag vattnet rakt över handen så. Aj, aj, aj. Det var inget vidare, men då ryckte jag tag i min sån flaska med en gång och spolade med kallt vatten. Jag klarade mig. Det blev inga brännblåsor. Jag hade en ruskig tur. Den stod så ojämnt, koppen där, så jag får ställa den där. Här kan jag stå där inne nu. Så, men då återkommer jag om 10 minuter när det där har svällt färdigt. Så där, då har det här svällt färdigt. Oj, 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 det var inte för mycket vatten, det var faktiskt lagom. Oj, det ser gött ut. Makaroner och korv stroganoff. Smakar verkligen korv stroganoff. Sen när man har ätit färdigt tar man påsen där och så tar man kaffefiltret, så lägger man det i påsen, så har man en skräppåse, så lägger man allt sitt skräp där i. Jättebra. Skulle man behöva gå och göra nummer 2 bakom ett träd här borta, så tar man pappret, så lägger man det i den påsen också. Lämnar vi ingenting i skogen, mer än en liten hög då kanske. Ett litet fredagstips. Ja. Kys om en liten stund. Ska jag äta färdigt bara. Så, då har det blivit dags för lite popcorn. Klockan är ju snart 7. Då måste man ju ha lite fredagsmys, va? Det är ju viktigt så här på när man är ute på tur att man har fredagsmys, va? Tända upp den här rackabajsan igen. Då blir det lite olja. Och så då blir det en skvätt med popcorn. Fantastiskt. Så på med locket där. Då får vi nog sänka värmen lite. Det var bra värme nu i den.
puttrar fint där. Det är liksom botten full ungefär. Det börjar snart knäppa här. Det blir väldigt varmt när man gör detta på stormköket. Jajamän, det har redan börjat poppa. Det här är fantastiskt. Kommer de. Vi stänger av där för det går lite på eftervärmen bara. Det är ju som att vara på marknad eller något, va? Lite salt på detta. Eller lite, vi tar rätt mycket salt. Det var enkelt det att ha friluftsliv. Det är underbart. Ska jag se om jag hittar någon liten film här på YouTube att titta på. Kan ju finnas något spännande. Något som inte jag själv har lagt ut. Kan ju se på någon annans. Trevlig fredag på er. Nej, kanongott. Så där, då börjar det bli dags att gå och lägga sig. Vad var klockan nu på kvällen? Vad var det? 29. Ja, det är där lagom. En lång dag, man har jobbat. Man har ju varit uppe sedan 5:30 i morse, så att, det blir nog bra. Jag är bakom med mitt lilla läger. Hammocken och tarpen. Återigen så var det lite för kort emellan träna när jag satte upp, så att ja, men nu är det vindstilla och fint, så att ja, jag tror inte den skulle behöva sin natt heller, men för säkerhets skull slipper man gå upp i mitt i natten. Sen har jag skaffat, eller inte nu, men jag har en ny kompis. Den här termacellen. Ja, den gör ju underverk. Hur har man kunnat leva utan en sån förr i tiden? Men nu är det dags att stänga av den och krypa in i myggnätet. Så får vi köra lite mer på den imorgon. Så, stänger vi av den. Hänger vi den där. Hänger vi den där så vet vi var den är. Eller då. Gäller att ha lite ordning på sina prylar. Ja, det har varit en väldigt fin kväll. Folk är ute och fiskar med sina båtar här på sjön fortfarande. Det är svårt att se, men de är där ute.
Stundvis ligger sjön alldeles spegelblank och man ser bara där fiskarna slår lite och äter insekter. Ja. Jag är inte mycket för att fiska. Sitter här och njuter och tittar på bara. God natt då, så syns vi imorgon. Hej! God morgon. Här är hängmattan. Klockan är 6. Åh, det ska bli gött att gå upp nu. Jag har sovit riktigt bra. TV i två tider. Får kissa lite och sen la jag mig igen. Låg jag här och tänkte, åh, jag kan inte somna om. Åh, vad tråkigt. Och så plötsligt bara så åker jag nu. Klockan var 6. Ah, sovit som en stock. Vad gött. Ja. Nej, nu får man hoppa upp och göra lite gröt. Så. Hämtat lite sjövatten. Tar vi och startar upp gasolköket. Så. Vi ju här är mina korvar. De ska jag ha i fickan sen när jag går. Då lägger jag dem där. Här har jag min havregrynsgröt. Gött. Och då har jag ju mjölken där, den har jag vid sidan om. Den blandar jag i koppen. Men det gör jag först efter jag har druckit lite kaffe. Men först dricker jag kaffe. Så vi ska blanda till lite kaffe med. Men då har vi ju den här lilla påsen. Ja, härligt att vara ute. Brorsan ringde igår med när jag hade lagt mig i hängmattan och skulle sova. Och han blev så avundsjuk att han inte var med. Jag hade inte sagt något till honom att jag var ute. Så det här är ett litet kort äventyr. Jag har lite, är lite stressad dag idag. Därför är jag uppe så tidigt idag. Jag ska... Ja. Det är Abbe, han har fotboll och sen är det... Dottern som ska ha, vi ska åka och hämta en soffa och ja, det är mycket. Så det är tider att passa även på lördagar. Men det är gött det med. Det är gött att man kan komma ut en liten natt så här. Är det igång eller? Ja. De här ser man ju att de är igång. Då lyser en liten orange lampa där inne. Kan vara lite svårt att se ibland.
Ja, jag har ju en mugg till med mig. Då kan vi blanda mjölken i den. Där kan man ju hälla mjölkpulvret i en liten PET-flaska och så ruska det istället. Det är kanske lite lättare. Men det blir bra så här med. Kan ta en slurk själv också. Mulna på lite, det kanske blir regn. Jag har klarat mig hittills i alla fall. Min gröt här, det har jag ju blandat te hemma då. Det är lite, jag visar det här hur jag gjorde. Kolla på det. Koka vatten. Häller vi på vatten. Så att det täcker upp alltihopa så där. Gott, både äpplen, blåbär och kanel. Det här blir nog väldigt gott. Den ligger där och svällar lite. Så häller vi på vatten i kaffet. Jag håller den här tror jag. Så har vi mjölken där med då. Om vi ändå håller på. Och en onödigt stor påse till den. Och det är 2 matskedar pulvermjölk. Oj, det blev mycket. Sen har jag ju min skräppåse som jag pratade om igår. Så man ser att allt skräp hamnar där i. Rör man upp detta så har man fin kall mjölk. Den här flaskan har ju stått ute här i natt, så den är ju kall och god. Se. Det är perfekt till gröten. Den kan stå där.
Det blev fullt. Sen har vi filtret där. Och så tar vi en god kopp kaffe och så väntar vi 10 minuter på gröten. Så, då är gröten klar. Ja. Åh, vad det luktar gott. Mm. Ja, synd att det inte är lukt-tv. Kolla den goda gröten. Mm. Åh. Och så lite blåbär i också. Och äpplen. Mm. Det var så gott så man behöver nästan inte ha mjölk i. Men man måste ju ha lite mjölk i gröten. Då slår man på lite mjölk här. Vilken dundermat. Och så tar man en slurk kaffe också. Ja, vad gött. Ja. Ja, packa ihop lite här och sen har vi någon 4 kilometer till bilen. Och ni följer med en liten och några klipp där också säkert så. Det blir jättebra det här. Gott att komma ut i skogen så här och få ladda batterierna lite. Det behövs emellanåt. Då kollar man så man inte har glömt något. Ingenting där. Det är tarpen var. Ingenting runt båtlagningen. Ingenting bort på stigen. Ja, det är fantastiskt. Då går vi vidare. Och vi bort bilen.
Det är mäktigt. Och vatten, vilka krafter det är. Ja. Oj. Såg ni filmen när vi var och besökte Sveriges högsta vattenfall? 93 meter. 70 meter fri fallhöjd. När vi var där så visste vi faktiskt inte att det var Sveriges högsta vattenfall. Det läste jag först efteråt. För när jag kunde läsa innan så stod det bara att det var ett av Sveriges högsta. Ja. Har ni inte sett den filmen så kolla länken där. Så där, då går den här turen mot sitt slut. Det har varit väldigt fint här ute i skogen. Det är en trevlig led att gå på. Väldigt kuperad. Så här, gillar ni det ni såg? Sätt en tumme upp. Ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och ja, en sak till. Nu kommer ju hösten. Nu ska vi ut med stekhällen och elda lite och laga lite mat på lite kortare äventyr. På nej, lite små lördagsäventyr och sådär. Är det något ni önskar jag ska laga på stekhällen så skriv en kommentar. Ja, det var väl allt för den här gången.